Sorry. Nej, det är lugnt. Jag tänkte du kanske satt och läste så. Nej, jag bara satt vidare. Jag kan inte multitaska, jag kan bara prata liksom, jag kan inte klicka på något. jag kommer inte ihåg hur man spelar. Får vi en karaktär bara så där eller får vi välja? Ja, det blir okej. Jag skulle randomisa det. Så jag fick en karaktär så much of the perfect. Jag har nog aldrig sett någon karaktär. Vem var det jag var nu igen? Okej, okay, så nu är det inte bara att gå in i mitten, man måste besegra The Ice Queen. Är det bara de som ska dra sin spel nu? Ja, jag försöker läsa om min jävla karaktär. Ja, just det. Ja, just det. Klickar du på porträttet så trycker du på i så kan du se info om din egen karaktär med dina specialregler. Ja, just det. Du kan, när du drar adventure cards så har du... Skada eller dra ett nytt eller möta det kort du drog först. Oh, you may evade creatures. Oh my god. Yep. Ja, just det, kan du replacea spellen om du vill också. Oh, gamble ordentligt i tavernan nu, för allt guld vi tappar får bli mitt. What? Ja, just det, du pirat, ja. Okej. Så jag kan sälja dig den. What the hell? I can force a stranger to go with me in the crew. Ja, just det, för det piraten är ju. Ja, det fel. Det var bra. Det är det som är kul för mig, för jag har fördel mot dig då. Just det. Oh nej, du kortisanen. Oh god, I hate you. I hope you're ready. Niklas sänder oss när nej, den där jäveln. Exakt. Jag vet ju vem som kommer bli taget, att det är åtminstone två spelare. Oh shit, det är ju tre nya... vad heter det? Områden, ja. Ja, jag bara var med om dungeonen, that's it. That's pretty cool. Ja, just det, dag och natt cirkel nu också när man drar eventkort. Ja, just det, det är dag och natt också. Japp, varje gång det blir en event så byter vi till natt eller dag. På dagen ser alla monster svagare, på natten ser alla monster starkare. Oh nej, my god. Tvärtom. Whatever. Yeah, vi är starkare på dagen och de är starkare på natten. Ja, eller något sånt. Okej. Och sen har vi... Glöm inte bort att vi har både döden och vi har varulven. Oh my god, det kommer sluta bra. Det är bara du står på varulven så han kan göra någonting. That's kind of the point. Det är därför man är... Tar kalendern, rolla nu. Nice, Jimmy. Nice. Bara jag och Simon som kan ha den där. Schysst att du lägger ut såna häftiga kort på marken, Jimmy. Varför är jag så vara evil för? Jag är pirat. Pirater är väl neutrala, eller hur? Eller hur? Nej, de är... Chaotic evil. Goddammit. Eller ja, enligt piratlagen så är de neutrala. Kanske, i och för sig jag vet inte. Kanske jag fick en etta också. Vilken tur. I will feed you to the sharks. There are sharks? Oh my god. Ja, just det, du kan välja om du vill ta upp kort eller om du vill replacea det. Mm, jag märkte det. Konstig anledning så tog jag den. Vad kastar du nu för skit då? Ja, just det, du får flytta Reapern också. Och ja, just det. Nu rullar rätt, ja. Tror du att Reaper rör... Kullspels! Oh, oh god! Vilken jobb guldspelkastor! Och sen så var du rulla för... Oh, jag fick en femma! Nice. Var du väl lite läskig däremot? Jag tror under natten så får han röra sig till närmaste spelare. What? Max! Det tror jag inte. What? Warlock quest? Yes. Okay. What are you doing? Curious is targeting a player. What are you doing now? Having fun. Aha, I cast a random. What have I done to you? okay. Toad, strength, craft, gold, game.
Well, thank you. Jag fick en av varje av dig, så att då kan du få den där. Tack. Det var så du tänkte! Nej, det var det inte. Men... Jag kan ta en vild gissning på det, jag kanske kan lyckas besöka den. What? Vad var det för något? Du predicted? Nej, det var jag. Nej, vad var det då? Varför kom du fram så kort därför? Han lyckas få på, så det finns på, hamna på kartan. Ja, det ligger en massa quests där jag står. Ja, okej. Okay. Hur vet man vad... Jaha, där. Ja, du kan gå åt vilket håll du vill. Ja, jag vill bara se vad man, om man kunde läsa liksom, vad det hände om man går där med Märta, precis. Det är väldigt kul att göra. Ja, precis. Om man inte bara går där bara, du dör här. Okej. Okay. Det vet ju inte först du drar kort. Nej, precis. Ja, precis. Ja, tack. Ja, tack. Ja. Oh, holy crap. Vad jävla tur då. Danke. Ja, det var bra blandat. Ja. Just ja, skillnaden mellan varulv och döden, ja, det kommer jag ihåg, det var så det var. Döden måste landa på en, den rutan rullar till, men varulven, det vet nog bara på natten, det är att den kan stanna om man bara springer förbi. Mm. Så kan den stanna på dig. Jasså. Så, vilket är evil. Nu kanske jag inte skulle ha gått mot honom, jag menar. Jag kommer inte ihåg om det är så på dagen. Ja, okej. Okay. Jag går inte i närheten. Åh, oh, okay. Trevligt! Bra blandat. Men han kommer inte hamna, han kommer hamna borta vid Portal of Power. Japp. Jesus, vilken elak sak som hamnade där. Jag tyckte att vi hade, det var för lätt att ta sig igenom där. Ja, precis. Vilken etta igen. Okej. Okay. Ja, då får alltså, vi se då. Är det tredje eller fjärde som jag får den här andra gången? Mm-hmm. Tredje. Oh. Fick jag en för Reapern också. Precis. It's a cave. Attack by a dragon. Attack by a goblin. Du vet ju hur mycket jag älskar ätterna tydligen. Ja, det får vi se nu. Ja. What is going on? Ja, ah, jag förlorar en törn. Jag förlorar hellre en törn än att slåss mot den där jävla draken. Ja, Förstår inte. Och nu är du Reaper och Werewolf. Ja, då märker vi om du... Nej, det märker vi inte. Vad är det inte i dina färdningar? Oh my god, what? Det är inte ens möjligt. Det är inte så långt ifrån om jag kör ett riktigt brett spel, när jag säger så. Alltså, nu kan vi sluta på massa wealth och grejer hela tiden. Nom. Får se. Kommer en table wipe nu eller? Ja, Martin sitter och plockar upp alla wealth och grejer. Det betyder att när jag går med min tur så kommer alla monster komma. Alltså, du ska tjuvkika vad som kommer hända. Och ska kolla vad som kommer hända mig nu. Jag måste ju gå själv också. Jag har aldrig förstått vilken från vilken sida som ligger upp, längst upp. Oj, jösses. Nu har du ett bra kort. Damn. Ja, just det. Får du dra en ny spel? Ja, just det. Jag ska alltid ha två spel. Så två spel, det är en sak att ha en spel hela tiden, men två. Men det är därför också de börjar med bara ett i fate, max fate och vad heter det, ett i styrka. Jo, tacka gudar för det. Men... Jag har också börjat rulla efter nu, okej. Okay. Oh my god, dude. Läskigt på nära vargen alltså.
Charge! YOLO! Hey, Wolfie. Oh, det blev natt. Grattis. Yay! Hoppas att han går åt andra hållet. Nu är monsterna starkare också. Ja, just det. Du får ju bestämma nu. Det är du som rullar för Reaper och Werewolf. Nej, jag tänker inte gå på mig själv! Vad får jag? Jaha, jag får röra på det. Trevligt. Japp. Gillar ljuseffekten och lagt på allting också. Ja, faktiskt. Mm-hmm. Ja, han kan gå till graveyarden, låter bra. Låter som hans plats liksom. And stay there! Uff, sexa. Mm. Set sail! Mm-hmm. Du borde göra, du är pirat liksom. Go! Precis. Just det, in i mitten. Doing dirty work. Yep. Åh, you dung. Dyngsveparen blev en kompis istället. I'm fucking dead. Jag tror att jag kommer en varulv på mig snart. En bergsget! Ja. Åh, vad sött. No! No! Oh shit! Uff. Yeah. Jag accepterar det här för jag tänker inte slösa fate på att besöka min närvaro. Nej, jag låter du kan omöjligt. Inte blunda, du kan få jämnet som max. Ja, precis. Om ens det. Det tror jag. Jo, det var precis så jag kunde få jämnt. Ja, det värsta är sagt. Natt, alla monster är ett starkare. Oh, vad är det som händer? Oh, jag tror jag vet om varulven kommer gå. Ja, just det. Mm-hmm. Big bad wolf. Big bad wolf, ja. Nej, men jag kan väl gå tillbaka hit. Varför inte? Vadå då? Är ni förvånade bara om ni kommer att hamna? Jag visste redan om det. Åh, oh, shit! Det där var lite farligt. Ja, det är lite jobbigt att träffa på en krocka, men det är väl... Den har fem i styrka mot hennes ett. Ja. Ja, jag har nyxa också, så jag borde ha två. Oh, två. Men ändå. Rullar den netta så kan du vinna. Uff! Åh, helsike. Han rullar en femma, det kör. Va? Vad rullar? Ah, nej, fuck. Ja, jobbigt. Fan, ska hon rulla så högt för? Mwah. Oh, hello. Jag kan njuta av det här i alla fall. Ja, det är intressant att de har två val. Dig själv, eller? Ja, man kan bli en varv. Varför har du utat andra hållet? Ja, varför? Ja, du får ett liv om du tar någon follower. Simon är min follower. Ja, precis. Jag tänker inte slå om heller. Ingen idé. Det får jag bara nätta. Ja, så Reapern. Ja, just det. Nu rullar en tre. Nej. Ja. Alltså, ettorna. Ettorna är starka ikväll. Ja, de är det. Uff! Wait, what? What the hell? Det ska inte vara såna här saker där inne! Jo då. Jag fick en jävla jätterotta förut som höll på att döda mig. Det finns elementassistan, de är rätt populära där inne. De kom i den expansionen också. Ja, ska vi se om det blir en etta eller inte?
Oh my god, what? Fuck yes! Det går bra nu alltså. Oh my god, dude. Of course! Now I remember why I hate this game. Ja, precis. Nu behöver jag byta kallingar. Ja, just det. Får du rulla om du får behålla... Nej, jag... Ja, whatever. Han bailade, han tyckte det var dålig. Han sveptes iväg 5 steg. Ja. Ja, du får i alla fall rulla Reaper då. Ja, just det. Okej. Back to graveyard. Home sweet home. Oh. Oh my Jesus. No! No! Revenge! Ja, oh, typ. Fel person bara liksom. Ja, it's all of your fault. Jag bara undrar om du körde det här spelet och hade en killing. Asså. Är det någon som har programmerat om det här spelet eller? Så Jimmy har lagt in sina fusk liksom. Ja, det var någon runda jag körde det här. Ja, titta. Så det är flight. Så mycket. Jag hade ju en killing spree med Reaper. Jag tror att vi körde en sån här sudden death talisman rush läge och så. Man hade bara ett liv. Mm. Vi var 4 pers. Jag dödade 3 av de personerna med Reaper. Och en av de 3 personerna var jag. Oh my god. Åh, gå och slåss mot Simon. Varsågod. Jasså. Åh oh, god! Oh my god, vi går rulla igen. Så. Ja, jag gjorde det där. Det där var nog ganska värt. Ja, du får välja vad du ska göra. You bastard. Kör den där. Det gjorde vad? Jag valde att teleportera. Ja, ja. Ja. Ingård. Yay! Ah, oh, det som var din quest. Ja. Så. Ja, detta. Jag ska inte kommentera längre liksom. The cathedral remain here. Jag kommer inte att sova i chapplet. Du kan bli hela. Katedralet är att du kan typ hela. Ja, du kan hela fullt liv. Om du är god så kan du hela liv gratis. Vad fan gör du pray för någonting? Pray är att du får rulla en tärning och hoppa att få någonting annat typ. Jag ser, jag hade losat 2 liv. Nice. Worf! Ja. Hello. Hello, housekeeping. Hello. Ah, fuck. Jag går till mig själv. Of course you have to. Du kan gå och röja runt i stan. Jag tror det finns folk som behöver döda. Åh, etta. Wow. Okej. Okay. Vad är det där då? Är det att vi trycker för fort på tärningen, eller? Kanske. Duggar ut spelet, liksom. Varför bara kvartar? Ja, men det är nightcard. Du kan ju vejda om. Det är de där jag vill möta, ju. Åh, oh, gud. Nej. Jag får välja. Ja. Evade. Tack. Uff. Du kan ju kanske vinna. Åh. Oh, missar mig precis. Det är alltid en teoretisk chans. Jag vet att Simon tycker om den här. Kommer det alltså vara natt nu ända tills vi hittar ett kort som säger att det inte är det? Event. Kommer en encounter. Ja, okej. Eller event menar jag. Okej.
Jesus. Eventskorten är det som skickar. Jag får gå två steg. Oh my god. Improve. Improvement. Det är som att vi fick gå två turns i rad. Golden statue. Alltså, det är ni som plockar upp all loot för att jag ska möta läskiga saker. Ja, du är ju stan, du har ett helt annat lista. Ja, jag vet, det är det som gör det här märkligt. Och sen istället för att arbeta för pengarna så bestämmer du sig för att kidnappa dem. Japp. Yep. Oh my god, variation. Reroll 1. Oh, ja, craft 1, wow dude. Varför kan inte jag få möta sånt? So easy dude. Det här borde du inte kunna lusa. Ja, det kommer jag lusa. Han rullar en... Han rullar 12 sex. Nej. Ja. Yay! The trumpets! Ja, the first victory of the night. Ja, nu fyra. Det är det som är det värsta. Vete fan om man vågar gå in i dungeonen alltså. Det är läskigt där inne. Vad var det för kort som låg där nere? Kan jag kolla det? En get. Ja, det kan vi göra. En bergset. Tror du högerklickar du? Nej, tryck bara en gång till på det. Ah, okej, okay, eller tryck en gång. Nu ser vi det jävla getet. The fucking, the fucking goat! Okay. En trea get. Ja, det smäts så. För att det är natt. Okej. Okay. YOLO! Ja, oh. I did say YOLO. Yep. Åh, där kom ettan! Jag undrar vad den tog vägen! Åh, han fick sexa! Scripted! Fucking scripted, dude! It's so scripted, this game. The RNG is strong tonight. This game is so scripted. Oh my god. Jag fortsätter här, jag försöker berätta massa intressanta saker som bara slaktar mig. Potion shop eller... Eller... Town square så det flyttar ett kort dit. Kan du ta tillbaka ett dygn svepare om du vill? Jag kan ju göra det. Eller om du vill slåss mot elementen igen. Vad är det som ligger för... Ja, det är massa wanted posters. Jag kan inte bara kolla om någon sån man kunde... Nej. Jag gillar, jag hade en follower som hade som tvingade den att trada med personen man hamnar hos. Det var helt underbart. Böt med en want poster mot flailen. Och så vann jag den rundan för vi båda stod på, vad heter det, liten sektionen. They can throw dung at people. Ja, han var jättelycklig med mig. Bra, på grund av det att jag vann också. It's a stranger! Oh. Jag kunde inte ha fått det där. Good characters. Oh my god, jävla OP ju. Oh, ja, det ligger kvar där. Det betyder att jag borde kunna springa ner till den och hämta den. Good character. Yes! Men jag kan testa med henne. I för sig just det. Nej, gå tillbaka och hämta en ny quest kanske. Nej. Alltså, Simon får alla enkla. Mhm. Och fuskar. Uff, kom igen, du har sex. Oh! I predicted it! Thanks! Oh man. Nu är det dags att rulla äta. Ah! I'm so good at this game. Oh my god, dude. Jag vill gå ut härifrån, fuck this place. Oh god. Åh, trevligt! Jag får alla strength-karaktärer nu! Om nom nom. Åh, jag rullar sexa, men det kommer inte hjälpa. Åh, oh, såklart gjorde han också det! Wow, dude! This is so scripted! Oh my god. Hate my life, liksom.
Ja, där får jag alltid något liksom. Ja, men där finns det åtminstone en anledning att berätta såna stora läskiga saker. Ja! Hej Simon. Jag går så här, jag besöker huvudstaden, är bland anfallet och elementarer och allt man himmel och jord. Ruff! Eller Dreamroll. Just gambler. Fuck, you become a... Okay. You became a bad wolf. Have apparently. Fun. Vänta vad det betyder. Så kan du se det. Yeah. Ska vi se vad gör han? Får jag kolla på den? Mm. Jag fick ju kolla på den i en halv sekund. Jag kommer igen för att kolla nu. Jesus, jag har spelat fan många kartor. Ja, väldigt många. Ja. Och där. Jag säger det var ingenting negativt. Den gav plus 2 i attack score och i battle och physical combat. Den gör attack hack. Ja, du måste. Däremot måste jag attackera folk, spelare jag landar på. Jaha. Ja. Och när jag bekämpar någon så måste de också rulla på vad heter det, werewolf charten istället för att ta en, istället för att jag gör min normala reward och sånt. Sånt fan. Så jag är helt enkelt som en varulv då. Förlorar precis aldrig guld, va? Oh, en sexa. Han köpte väl något, eller? Ja, kanske han gjorde det. Jag har ingen aning. Eller? Nej, jag såg bara guldet försvann. That's it. He got robbed! Han talar för båtres. I'm sailing in the high seas! Ligger en täng där, eller? Ja, det ligger 4 guld på det. Ja, just det. Ja, får vi se här. Då måste jag väl slåss mot dem bara för det. Uh-oh. Nej, du kan gå åt andra hållet. Nej, jag måste slåss mot Dan. Ja, just det, du måste göra det. Som jag har PvP. Oh no! Jag kan inte reroll heller så. Wow, säger Simon. No! Oh no! Vad jag lagt. Det var fortfarande. You gain one gold. Ska jag ha guld eller ska jag vara taskig? Ja, det är upp till dig. Eliminate the lycanthrope, we don't want more werewolves. Först drabbar vi, sen dödar vi. Frågan hur länge... Åh, vänta igen! Are you surprised? Vad sa du? Jag ger för sig inte guldet, men till sig items droppar man ju när man dör. Mm. Jo, men han hade inga items. Ska vi se. Nej. Vad får jag möta för monster nu? Åh, strength 3! Ja, eller 4 har de fått det. En 4, ska man rulla en 6a? Okej okay, då! Det blev jämnt. Det blev jämnt. Reroll! Nej, fuck that. Fuck that! Nej. Varför kan inte få möta crafters istället för? Det är jag gjort för liksom. Varför är ni i dungeon? Finns inga crafters där nere? Jo, det finns, men det är huvudsakligen strength. Okej. Jag tror det är större chans att möta craft i Highlands. Får du välja att vraka här? Ah. 4, the world of attacks you with strength 8. Ah, choose a place.